Sen när det här gick så bra så måste jag berätta om ett problem som jag har. Jag har en gammal bil. En gammal Arbitrum. Ja, det är den. Och det är en så kallad Mercury. Ja, nej, den ser jag inte. Men du vet, jag har problem att få igång den. Det är helt klart alltså. Jag har jobbat med det länge, men vi ska försöka. Jag ska göra ett försök. Ja, kom igen nu. Ja, nu. Okej, nu kör vi igen då.